Starten har gått i VFM:s tredje avdelning. Bäst inleder nummer 2 Creator Scoop. Utifrån kommer 3 Quantum Blues och nummer 5 Ibra Sonna. Den här trion är bredd in i den första svängen. Där bakom 6 Nine Points Google. Längst fram 2 Creator Scoop som är i täten. Har 3 Quantum Blues där bakom. Kvar i spåren nummer 5 Ibra Sonna. Där bakom följer nummer 6, 9 points, Google. Fram invändigt 4, Money Doll. Längre ner också nummer 7, Jumping Jack of Joy. Körning om täten är framme när nummer 5, Ibra Sonna provar. Får svar av nummer 2, Creator Scoop. Halvarvet travas på 1.12. Fortsatt körning mellan dessa två. Då har vi ny ledare. När nummer 5, Ibra Sonna tar över täten. Följt av 2, Creator Scoop. Det blir lucka ner till övriga. Där vi hittar nummer 4, Money Doll. Vi har haft markförlust under vägen för ett. Är det Daisy? Jan Axel Näsman. Kommer ur svängen då. Längst fram, 5 Ibra Sonna. 1000 meters passering, varvet är en 14 med nummer 2 Creator Scoop i ryggen. Fram via spåren, längre ner nu, nummer 7 Jumping Jack of Joy. Som rundar 3 Quantum Blues. Uppe som tredje, 6 9 points Google. Invändigt en bit ner också, nummer 12, Day of Love. Det är läget här när vi är ute på slutrundan. VFM:s tredje avdelning, det är 800 meter kvar. 5 Ibra Sonna i täten. 2 Creator Scoop följer i ryggen. Först ytter, 6 9 points Google. Fram som fjärde, nummer 7, Jumping Jack of Joy. Lucka till 12, Day of Love. Det är när vi har de här med 600 meter kvar. Upp längre ner, även i andra spår nu, nummer 9, Lennart Allover. Men de har en bra bit fram till nummer 5, Ibra Sonna som leder. De ska in i den sista svängen med nummer 6, 9 points, Google, snett på utsidan. Ryggledare nummer 2, Creator Scoop. Där bakom i andra spår, nummer 7, Jumping Jack of Joy. 5, Ibra Sonna leder när de kommer i utgången av den sista svängen. Och kommer nummer 7, Jumping Jack of Joy via tredje. Allt jämt där framme. Nummer 5 Ibra Sonna, 2 Creator Scoop. Möjligtvis att den letar lucka där bakom också. Det är 5 Ibra Sonna som har greppet med 100 meter kvar. Men upp på utsidan. Och möjligtvis förbi också nummer 6, 9 points Google. Ibra Sonna provar att svara invändigt. Sista biten 6, 9 points Google. Resultat lopp 7, V5 3, V3 1. Här segrade nummer 6, 9 points Gogo och Amanda Sjöqvist 2. Nummer 5, Ibra Sonna och 3, nummer 12, Day of Love. Ordningsföljden 6, 5 och 12. 9 points Gogo är uppför av Bengt Johansson och Jörgen Westholm. Ägs av Mikael Hedström och Johanna Berglin. Mikael Hedström tränar. Amanda Sjöqvist körde till segern. Segertiden
15-2.